Ja, DigiDel-nätverket är ett nätverk för alla som jobbar med digital delaktighet. Så jag antar att de flesta här inne på något sätt är med i DigiDel-nätverket om de vill. Det startade som en kampanj. Och sen så när vi hade jobbat upp ett bra samarbete mellan många myndigheter, Internetstiftelsen, SKL, då ville vi inte släppa det efter kampanjen. Så 2013 så bestämde vi oss för att ja, men då får det heta DigiDel-nätverket. Och jag som nationell koordinator finns lite som en nod i mitten. Fast DigiDel-nätverket är ju liksom ni. Och jag berättar mer om DigiDel-nätverket sen under eftermiddagen, tänkte jag. Mm. Och Björn, Internetstiftelsen, för de som inte vet. Väldigt kortfattat. Vi ansvarar för den svenska toppdomänen.se och vi ansvarar också för driften av .nu. Och pengarna vi får in för vad det kostar att ha en .se-adress varje år använder vi för att verka för ett bättre och mer positivt internet. Vad fint. Tusen tack, Björn Appelgren och Therese Raymond. Vi kommer att möta er båda igen under dagen. Tack så mycket.